Nej, lyssna. Vilka makten? Inte vi man, inte vi. Lyssna. Stäng in dem med tunga för de som knattar fel väg. Vi ser här verklighet, inte som en mer. Kanilen finns kvar, så som spriten och weedet. Jag tänker för mig själv, stackars människor ni lider. Har också suttit till hos mig, jag fattar mig själv. Att varje kväll fucka livet, att inte gå hem. Nej, för saker när man gör kommer komma sig ihåg. Och därför visa vad du kan och inte hamna på lås. 10-10 mina vänner, fan och sitter på tid. Jag känner smärta i mitt hjärta när jag fuckar ditt liv. Och paragrafer ägs av staten och statens paragrafer. Inte konstigt man blir galen, börjar bryta mot lagen. Känner ilska min vän, men det går även till hat. Vi är barn, bor på hem och det kallar om behandlingen. Jävla propaganda, ni vet vi har familjen. Om inte min vän så börjar om på noll igen. Personalen de ju kan försöker flippa han. Jag blir galen på metoder att få leva med hoten. Ja men kolla hur de mår när ni tror ni har tronen. I sanen trycker ner, kolla snett sedan led. Och jag känner ju skiten, mina bröders verklighet. Vilka makten, är det du eller jag? Den här går ut till alla er som har suttit ett tag. De har makten, lika kampen, ni kan göra dem svag. Och sedan fråga samma fråga, är det du eller jag? Mina tankar snurrar runt så jag sätter mig ner. För driver tid, lever sökut, får inte trampa fel. Jag har min egen del, du lurer, jag lever idag. Men jag har lovat mig själv att inte falla tillbaks. När går du?